Namaste. Jag kommer nu att guida dig genom en andningsteknik som gör att du kan komma ner i varv. Så vi börjar bara med att sitta i en bekväm position. Det kan vara på en stol eller med benen i kors på golvet. Andas sedan in. Fyll dina lungor med luft. Andas sedan ut och föreställ dig att du har 2 sugrör som går från dina näsborrar och flera meter framför dig. Så vi andas ut genom sugrören, super långsamt ut. Vi andas sedan in igen genom näsan. Andas in, fyller lungorna med luft. Känner hur bröstkorgen expanderar. Andas sedan ut genom dina långa sugrör, genom näsan. Om du gör den här övningen i 5, 10 eller 15 minuter så garanterar jag att du kommer att känna dig väldigt avslappnad eftersom att övningen är lugnande för vårt nervsystem. Den här övningen lär oss också att andas på ett djupare sätt än det som kanske är vanligast, att andas kort och ytligt i den övre delen av bröstkorgen. Så prova gärna den här övningen och se hur den fungerar för dig. Lycka till!